Ska vi ta nästa? Vilken av följande funktioner motsvaras av grafen? Så ska vi titta på A. Det här är rät linje. Okej, så det är inte det. Det är mellan B och C. Varför det är rät linje? Därför vi har ingen upphöjd till 2. Så mellan B och C som jag sa. Men innan, om du har inte kollat på min introduktion så sa jag att I är lika med AX upphöjd till 2 plus BX plus C. Och det här A som bestämmer om det är upphöjd till 0, förlåt, om det är större än 0, alltså positiv, det skulle se ut så här. Okej? Och A är mindre än 0, det skulle se ut så här. Lite ledsen. Så den här är en glad graf som vi har, så det måste vara C.